Ja, nu ska vi prata om en bok som jag tycker har varit en stor njutning att läsa. Nelly B.s hjärta, och det är Aris Fioretos som har skrivit den. Både språket är en njutning och samtidigt också den här spännande berättelsen som ju handlar om Nelly, absolut, men också så småningom om två kvinnor och kärlek. Mm. Och förra gången du var här och pratade om Mary, som ju du beskrev så otroligt inifrån, kändes det som, att vara gravid och kvinna. Och nu beskriver du lesbisk kärlek här. Ja, tänk. Hur gör du? Hur kan du veta, tänker jag? Ja, jag vet inte om man måste veta för att kunna beskriva det. Jag tror, om man ska vara lite brutal så kan man dela in oss författare i två stora grupper. Det finns de som skriver om det de själva upplevt och cirklar kring det ständigt. Ett bra exempel på det är den store norrmannen som kan skriva, vad är det, 7 böcker om dagishämtning och skilsmässoproblem och liknande. Mm. Och så finns det vi andra. Du vill inte kalla honom ett namn, eller? Jo, men jag tror vi vet alla vem det är. Och vi andra som dras till det främmande, det vi inte själva upplevt. Mm. Och där tror jag att det som verkligen behövs, det man inte klarar sig utan, det är empati. Mm. Men det övriga, det är språkbehandling, det är känsla för detaljer och liknande. Det här utspelar sig i början på 1900-talet. Mm. Och det är en kvinna som älskar att flyga. Ja. Och det är bara det ovanligt. De var inte många. Nej. Det fanns några stycken. Och hon har en verklig förebild, Nelly. Ja, hon heter Amelie Bese, kom från Dresden. Och hon ville ursprungligen bli konstnär. Mm. Men man kunde inte plugga på tyska akademier. Så att hon kom faktiskt i Stockholm på 1900-talet, mellan 6 och 10 tror jag, var hon här och pluggade skulptur. Och då läste hon om bröderna Wright och Blériot som korsade Engelska kanalen och blev helt gripen. Mm. Så att hon återvände till Tyskland och blev Tysklands första pilot, kvinnliga pilot. Mm. Och sen har hon ett jätteproblem, och det är hjärtat. Mm. Som hon så småningom begränsas väldigt mycket av. Ja, hon tvingas ner på marken på grund av hjärtat. Hon lider av vad kardiologerna kallar för hypotrofisk kardiomyopati. Och det är mycket krångligare än vad det verkligen är. Det låter mycket krångligare än vad det verkligen är. Hjärtväggarna tjocknar och blodet kan inte föras ut i kroppen på rätt sätt. Och då blir det livsfarligt att flyga. Då blir det livsfarligt att vistas i de högre luftlagren. Mm. Hon lever med maken Paul och de delar verkligen det här flygintresset, och det är en business och de utbildar flygare och piloter. Men äktenskapet är lite sådär bra, kamratligt, men lite tråkigt. Mm. Så kan man sammanfatta. Och då in i handlingen kommer Irma. Irma är en ung kvinna. Om min Nelly fortfarande kommer ur 1800-talet, hon är ändå född på 1800-talet, med hela den kvinnobild som hänger ihop med det, men försöker på något vis ömsa skinn, så tillhör Irma det nya seklet. De här kvinnorna som klipper håret kort, som bär kläder som inte betonar de kvinnliga behagen allt för mycket, som tar för sig. Och det finns en viss romantisk lyster som omger de där kvinnorna, som jag själv har ett väldigt ambivalent förhållande till. Vem skulle inte gilla en sån tjej? Å andra sidan så är det ofta lite romantiskt. Jag tror att de kvinnorna som på 20-talet verkligen levde under de knallhårda villkor som rådde i storstäderna hade det mycket svårare än vad vi inbillar oss idag. Och hon tillhör den kategorin människor. Ja, det var nästan bättre att leva ensam än att gå in i det traditionella med familj och barn, om man skulle kunna få behålla sin identitet, får man en känsla av. Ja, många lämnar ju sina hemorter, mindre orter där familj, släkt och annat, grannar, begränsade ens möjligheter och drogs till staden. Och det innebar att det uppstod en sorts, ja, många olika subkulturer. Hade man intressen av ett visst slag så kunde man räkna med att hitta människor med liknande intressen. Mm. Och hon tillhör en sådan gruppering. Hon arbetar själv på reklambyrån. Och så uppstår det tycke mellan Nelly och Irma. Och väldigt sådär romantiskt är det i början, tycker jag. Det är händer och handskar och läppar och blickar och... Ja, det börjar nästan alltid med det yttre, gör inte det? Förälskelsen uppstår i en förhoppning om någonting som man inte riktigt känner till. Så att en förälskelse, och också det tror jag har vissa likheter med flygandet, är ju en sorts, om man så vill, kontrollförlust. Man ger sig hän åt någonting som man inte vet om det ska bära eller inte. Och den känslan vill jag komma åt. Alltså, boken handlar
visserligen om kärlek i slutändan, men nästan ännu mer om förälskelse. Mm. Och förälskelse som är så oförstörd innan man vet vad det kan bli. Ja. Det är ju mycket, mycket fantasi och förväntningar. Ja. För många år sedan när jag var ung så satt jag med den fantastiska koreografen Birgit Åkesson. Och hon hade den här raka blicken och skydde inte orden. Och jag skrädde inte orden heller. Och så frågade hon, men Aris, vad är det? Så berättade jag att jag höll på med en diktsamling som inte ville bli någonting. Så frågade hon vad det var. Och så sa jag vad det handlade om. Så sa hon, ja, det låter ju tungt. Men vet du vad? Den här rörelsen kan man skildra så här. Och det där kommer jag ihåg. Så jag tror att om man ska hitta var den här boken börjar, så börjar den inte den tyska flygkonsten och inte mitt intresse för kärlek mellan kvinnor, utan i Birgit Åkessons hand. Och vad hon ville säga var egentligen att det tunga kan skildras på ett lätt sätt. Varje kilo när vi är förälskade tror jag är lite mindre än 1000 gram. Det är ungefär 700 gram eller så. Den sanna kärleken brukar bli, ja, den ska ju vara idealt sett 1000 gram, men för det mesta är det nog kanske 1400 gram. Jag har aldrig hört att man väger i gram på det sättet. Har du aldrig vägt kärleken i gram? Nej, jag måste börja göra det. Ja, gör det. Men du, det här är också hur du får fram den här känslan av det subtila. Att det är hur beröring känns. Och, alltså den här liksom längtan som ju Nelly känner. För det är ju mycket från hennes perspektiv hela tiden. Ja. När hon ser eller när hon förnimmer Irma. Hon har gjort så stora uppoffringar för att kunna förverkliga sin dröm om att flyga. Hon har ingått detta äktenskap som har varit kamratligt men kanske lämnat väldigt mycket vid sidan om. Och plötsligt när hon inte kan flyga längre så inser hon vad hon har gått miste om. Mm. Och det vill hon uppleva med hull och hår. Så att boken skildrar det sista året i hennes liv. Den historiska förlagen Amelie Bese, hon dog 1925, och jag riktar in mig på det här sista året. Det är precis som att jag tänker faktiskt på Ulf och Flagerkrans, min första krets, att vet man att man ska dö, för det har hon i bakhuvudet, hon vet inte hur länge hon får leva, så har man inget att förlora. Nej. Och det är då hon tar alla de här möjligheterna och chanserna. Varje upplevelse av verkligheten blir på något vis stegrad när vi vet att tiden håller på att löpa ut. Och det är förstås ett rus i det där och en stor lyckokänsla som lurar. Samtidigt är förstås sorgen och ledsnaren inte långt borta. Mm. Så den kombinationen, hur förhåller sig det tyngande till det lättsamma? Tycker du det var annorlunda att skriva om lesbisk kärlek? En graviditet? Nej, inte graviditet, men kärlek. Eller heterosex? Nej, jag tror uppriktigt sagt inte det. Det är klart att det är annorlunda, men om man skulle börja tänka i de banorna så blir det nog fel. Och försöker man bekräfta vissa föreställningar. Mm. Jag skrev om två människor. Mm. För det är det man känner, att det verkligen är det. Två människor, så är de i det här fallet kvinnor. Mm. När jag nämnde Olof Lagerkrans, min första krets, är det ju de unga människor som var på sanatorier och hade TBC. Man visste inte om man skulle leva eller dö. Mm. Och då kunde man strunta i livet utanför. Just det. Och strunta framförallt i vad andra tycker. Och strunta i varandra. Mm. Du, den här kvinnan, hur hittade du henne? Ja, jag grävde i lite olika arkiv efter någonting som kunde väcka mitt intresse på riktigt. Hänga upp det på en krok. Och samlade på mig material. Och sen blev det liggande i 15 år. Så att när jag återvänder till det här. Jag är ju inte protestant, men jag är ändå protestantiskt uppfostrad. Det vill säga, jag är utrustad med ett stort dåligt samvete ifall jag inte utför en uppgift som jag förelagt mig. Mm-hmm. Så jag visste att jag var tvungen att skriva klart den här boken förr eller senare. Och då återvände jag till materialet och tänkte, nu tar du reda på vad som har hänt om henne sedan dess. Du lämnade det åt sidan och hittade på ett antikvariat på nätet ett fotoalbum med 144 unika foton på de här piloterna. Bland annat det där foto som ni har här på väggen. Men mannen som sålde ville ha 2000 euro. Det hade jag inte råd med. Så jag skrev till honom och sa, jag är beredd att betala 100 euro per skannad foto som du kan erbjuda. Och skrev han tillbaka och sa, så är det här Fioretos. Trevligt att höra från er igen. Det här albumet köpte ni för 20 år sedan. Och där hade jag helt glömt bort. Men mycket riktigt, jag grävde i mitt arkiv och hittade det albumet. Och då visste jag, då var det ödet som ville att boken skulle bli skriven. Ja, och då var det henne som du spanade in. Det kunde ju varit någon av de manliga piloterna, men det var den här kvinnan. Ja, men komplikationerna blir mindre med männen. Jag håller med Woody Allen som sa på frågan, varför gör du så många filmer om kvinnor?
Ja, därför att de fightas med så mycket större problem, sociala, mellanmänskliga, existentiella, än vad männen har gjort under historiens gång. Och det är bra för litteraturen. Möjligen inte för deras liv, men bra för litteraturen. Mm. Ja, det är en underbar roman, tycker jag. Sorglig, men ändå... man får liksom leva med Nelly det här sista året, som ju blir som ett tomteblås, verkligen. Ja. Utställning är på gång. En utställning till hösten nästa år. Mm. Den här boken, jag har inte sagt det, och förlaget har också visat som det är, låtit bli att nämna det, men det är ju tredje delen utav en bok, av tre böcker som handlar om olika kroppsdelar. Så jag har skrivit en bok om hjärnan, en om könet, och den här boken handlar om hjärtat, den här senaste, och tillsammans utgör de en utställning som ska visas på Moderna Museet i oktober, november nästa år. Spännande, och det är det du jobbar för fullt med nu? Ja, jag borde i alla fall göra det. Det dåliga samvetet. Mm. Ja, det ska bli spännande att se, du får komma tillbaka och berätta. Gärna. Tack för att du kom hit. Tack själv.